vinsyra. Jag har en överraskning. Är ni med? Picasso! Oj! Ett stort namn. Och liksom, tusen grejer att tänka på. Och så kanske man glömmer att ta tiden. Ja, men då får man en jäkla morotsbya på mackan. Och för några veckor sedan så köpte jag ett par skor. Och de fick stå i kartongen i 2 veckor. Så länge det var öppet köp. Sen kunde jag andas ut. När valfriheten tog slut. Skönt. Det är regissören som vill att jag ska äta de här. Det förstärker min personlighet, säger hon. Men det är jättetort. Däremot så faktiskt så upplever jag ibland lidelsefulla ögonblick. Bättre. Vadå? Vill inte regissören heller att vi pratar om typ hjärtasmärta? Är det en slump att de orden rimmar? Är det en slump att Kajsa bajsa rimmar? Alltså, kallpratar ni nu? Är döden på väg? Citat, det är jag som döden. Slut, citat. Jaha, Kajsa, hur är det med läget idag då? Jag ska inte klaga. Jag har ju alltid i världen. Fram tills jag dör då, förstås. Jag har några kex som ligger och skräpar. Skulle ni ha lust med en liten fika? Eller så? Jag vet inte vad varmplåt kostar. Ska vi auktionera om det? Åh, nej! Det ska vi inte! Okej. Okay. Jag kan tänka mig lite kaffe. Lite varmt kaffe. Och så kan jag bjuda på mina chokladhjärtan som blir alla fulla med endorfiner. Alla blir kära! Kärlek. Varm kärlek. Jaha, ja.